Uppgift nummer 2, lös ekvationerna, svara exakt, står där. Betyder att ni behöver inte räkna ut den. Så om i A då har vi 5 upphöjt till x är lika med 3. Det här är en exponentiell funktion. Det betyder att x är exponent. För att ta ner x så behöver ni logaritmen. Så har vi log 5 upphöjt till x är lika med log 3. Alltså båda ledarna så här. Log. Så den måste gå ner. Så har vi x log 5 är lika med log 3. Dividerar vi båda led med log 5. Log 5. Kanske ni använder LG. Det är också okej. Okay, det spelar ingen roll. Och då har vi log 5 då. Log 3 menar det. Dividerar med log 5. Det är svaret här. X är lika med log 3 dividerar med log 5. B där, däremot så har vi B, x upphöjt till en tredjedel är lika med 2. Så ser vi att för att få x, då måste vi göra det vänstra ledet till x upphöjt till 1. Så jag måste upphöja den till 3. Båda led då igen. Så får jag x upphöjt till 3 dividerar med 3. Så har jag 8. 2 upphöjt till 3 är 8. Så x är lika med 8. Så antingen skriver jag x är lika med 2 upphöjt till 3. Eller x är lika med 8.